Hej. Viktor Olsson, ny 24. Vad vill du att Löfven ska prata om i talet? Vilka partier tror du han skulle tjäna på att samarbeta med i efter en eventuell valseger? Något parti från alliansen skulle han tjäna på att samarbeta med efter. Tror han kommer göra det? Det tror jag att han har en sån ambition. Om det går eller inte, det vet jag. Skulle du kunna tänka dig att Socialdemokraterna skulle samarbeta med FI i framtiden? Det beror väl helt på vad de kommer fram med för ekonomi eller för politik. Den ekonomiska politiken. Det beror ju på hur det ser ut efter valet. Ja, men alltså, jag skulle säga att finansieringsfrågorna är intressant. Dels som vi pratar om att skattehöjningar för de som arbetar och vart gränserna går. Och övrig finansiering som krävs om man nu ställer högre krav på hälso- och sjukvård, utbildning. Och även debatten kring vinsterna i välfärden. Om man nu vill driva det där, hur man vill fortsätta det arbetet och sen finansiering kring det. Så som är hetaste frågan. Får jag bara gissa att du inte kanske är en sympatisör av hans parti? Jag har väl ingen betydelse just nu, tänker jag. Jag bara frågar. Vad vill du att Stefan Löfven ska prata om i talet? Jämställdhet. Feminism. En sista grej. Var det inte bättre väder när Håkan Juholt var partiledare? Jag var faktiskt inte här då, så jag vet inte hur det var. Men han höll aldrig något tal. Han hann aldrig göra det. Så var det. Tack.